Söker du råd om energi- och klimatfrågor? Täby kommun erbjuder kostnadsfri rådgivning för privatpersoner, företagare och föreningar. Du kan få hjälp med allt från smått till stort. Det kan röra belysning, vitvaror, värmesystem. Dina val påverkar både din ekonomi och miljön. Ring eller mejla så får du råd på vägen.